Somehow guide the world today to the better way. Cause it's been a long time coming, yeah. On the final day, there will be no more words to say, no more games to play. Ladies and gentlemen, she is here. You saw it, you witnessed it. Tack så hemskt mycket från mig, från det eminenta bandet Musicology. Kungsträdgården, stort tack Kungsträdgården, stort tack Stockholms stad. Åkan, Rogers, tack snälla hörni. That was it. Tusen tack. Vi är i och för sig inte speciellt svår.